små bakelser och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa spansk godis, men vi har två gäster med oss så vi kan börja här. Elsa. Alva. Ja, det är alltså bara två klasskamrater. Vi har sex eller fem grejer som vi ska testa. Och första grejen är, jag tror att det är blåbärssmak. Det är typ någon grismoj som kan notera någonting. Och det är bubbelgumsmak. Jaha. Och sen har vi två stycken spray som är i ingen aning smak. Sen har vi chokladsticks typ. Och sen har vi en typ... Jag har smakat dem. Oh my god. Men sen har vi det här typ. Roller. Och sen, det är alltså det sista och typ det äckligaste är en skittelsticka. Jag har sett jättemånga jordbruksfester där och de har tyckt den var jätteäcklig. Men titta, Elsa har ju också varit i, fast hon har varit i råd och det är ju någon sån här fina. Och det var en, Josef i vår klass, han har gjort fyra stycken här. Ja, men Ines, du kan ju få välja första saken. Alltså... Okej, okay. Det är slick på tungan. Ja. Och jag längtar inte till den. Inte jag heller. Jag tror ingen gör det, Elsa. Ska jag öppna? Slit! Nej, släng! Slit! Sådär! Slit nu, man. Oh my god! Vad visar de? Det ser så här. Det ser som en tvål. Vänta, du kanske... Så ska du slicka typ. Man ska den här bollen typ rulla och sen kommer så att det är typ som en deodorant. Så här. Ja. Va? Det ser jag. Ja. Hur gick det? Ja. Är det gott? Vänta, ska vi ge poäng sen? Mellan... Vi tygsätter dem 1-5. Men ni kan ju slicka för att få en ändå. Vad är det här för smak? Det var en kviste. Har du smakat? Nej. Jag tyckte den var jättegod. Ja, men. Det var god. Men frågan är, vad är det för smak? Men Evo, du kan inte äta upp allt. Alltså, det är jättemycket gott. Jag tog ett klick. Ja, men vi blir inte helt okay, enkelt. Hur mycket är det? 1-5. 1-10. Okej, då. Det är jättegott. 10-10. Det var inget fem med. 9,5 av 10. Va? Ja. Men jag hör som jag kommer. Jag tror jag ger det. Alltså det var inget. Jag tror jag ger. Kanske 6. Mm. Men Ines, tänk. Alltså, får jag ju börja all in? Ja, men jag tyckte den var jättegod. Den var jättegod! Ja. Ja, men ja, det är jag. Det är jag. Jag tycker vi sparar den här till sist. Den måste. Det man vill ha så här. För den får ingen välja. För vi är fyra och det finns fem saker. Mm. Och det är du. Jag visste att du skulle välja de där. Alltså de där ser så goda ut. Och vi har lite närmare. De här som smakar bubbelgum. Okej, då får alla... Håll för ansiktena! Håll för ansiktet, Ines! Men den här ska då smaka bubbelgum. Ska jag öppna den? Och Alva börjar. Alva får börja med den. Vänta. Hur många får man ta? Jag tycker det är 2 som man i alla fall känner smak. Nej, men ta ett litet. Typ 5 stycken. Hallå. Jag pratar med den. Alva ska ju börja. Jag vet. Den svarade du sa, vad heter du? Elinor är min också. Oj. Vänta. Jag tror alla kan med samma kopp. 10 av 10. Nu mörknar ljuset. Kanske blir jag med då. Är det här inte gummi? Alva, du kan ju börja ge bara. 9 och 3. Alva? 8 och en halv av 10. Ines?
Du då? Fyra av tio. Jag tar fem. Han blir bra. Alltså vi räcker hur äcklig du visar det går. Alltså vi räcker inte tunga något er som kollar. Elsa? Okej. Jag väljer den här. Det gör jag alltid. Det är alltid här, nice. Här, kolla, kolla. Du stömmer sig på det. Visst är det bra? Det här. Den här stöms. Jag ska läsa. Den innehåller... Men... Frandes blokke blöm, kärn, blok, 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 kärn. Oj, vi behöver inte ha hela plasten. Ebba, det är bara att börja läsa. Okej, börja med typ... Men... Ska vi börja med grön, sen går vi ett varv, sen tar vi röd. Okej. Okay. Kan man inte betygsätta så fort man har smakat den? Nej. Vi tar ett varv på grön och sen betygsätter man den. Nej, men du måste spruta några gånger innan det kom. Har du kommit något? Nej, bara spruta åt mig. Det är därför du inte ens har riktat den mot dig. Jag säger att jag köpte en tom. Nej. Här är det. Är det bara så? Ja. Färsarna. Nu. Vänta. Ja, igen. Men du har fått 7 stycken nu för fan. Alltså. Pip. Och dig själv. Och dig själv. Nu. Du. Jag vet exakt vad jag ska ta med den här. Ebba, täck mig. Jag ska typ äppeldricka. Jag vet, det räcker att hon tar. Jag tar, jag säger. Ja. Jag ger typ 8 av 10. Okej. Jag ger 3. Nej, jag ger 4,5. Jag ger 4,5. 8 av 10 är 4. Då tar vi. Alltså, du är dålig på det här. Du kan inte... Se hur duktig hon är! Du bara... Det jag fick typ ingen smak en till. Nu har du fått 7 stycken. Jag sa en till Ebba. Nej, inte! Du fick 7 stycken. Jag sa ju bara en till, men hon gädd. Det är Ines. Jag ska... Jag vet exakt vad jag ska svara om det här. Jag med. 0,0. Nej! Det är så att börja. Jag ger typ 3 av 10. Jag ger 2,5, alltså på riktigt. Jag ger nog, alltså i början var det typ jättekonstig smak, men jag ger typ 7 av 10. Den godaste i alla fall kan vi säga. Nu är det Ebba. Ja, det är noll. Åh nej, åh nej. Jag tror att det är samma som på jakt. Får jag ta efter det bara? Nej. Den här var då välparkerad i alla fall. Parkerad, sa du det? Välparkerad. Men det är inte samma på parkerad. Alva, här har du något att släcka. Det är såhär brandsläckare. Och så bara... Inte vad du säger vad du tycker. Jag vet exakt vad jag tänkte om. Åh, det är mörk choklad! Det är jättegott! Spansk mörk choklad. Jag kan välja bak. Pinnen var god. Pinnen var god. Jag börjar bak. Du vet vad jag kommer ta. Det luktar gott. De var ju där för ljus choklad. Men det var det. Vi är inte ens för det. Blä. Jag var jätteäcklig. Jag kan få den. Det var god. Noll av 10. Man kan ju bara säga på 1 till 10. 1 är det minsta. 1 av 10. Jag vet vad jag kan få. 4. Okej, Ebba. 9,5. 10. Alltså, vad god. Det var jätteäcklig. Och nu tar vi den där himla skickelstrick. Ska vi klämma om vi ska börja? Ja. Jag vill göra.
Sten, sax, påse. Men det är om. Ja, och jag tror. Och jag klipper dig. Ja. Ja. Ja, men då är... Nej, det är om. Ja. Sten, sax, påse. Samma. Sten, sax, påse. Kling, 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 kling. Okej, i en SHL så ska vi knusa. Men vänta, vill man åka ut? Det är inte någon av ni två då. Jo, det är då är jag. Åh fy. Jag var glad att jag förlorade. Ja, men. Okej, det är jag som förlorar då. Det är en särsk påse. Nej! Och då är jag sist. Jag vill smaka det först. Vann jag? Nej, du förlorade. Du nej, Jeanette ville smaka först. Ja. Jag ville inte smaka sist, men ändå först. Nu ska jag Jeanette knutsa då. Ja. Jag vill det är en särsk påse. Nej, ni båda vill ju börja. Ja, men hon vann ju. Ja, ja då ska jag börja. Ja, men då blir det då går det ju så. Hur gör man? Nej. Vi ska nog bara... Oh my, yes, what are they? Vänta, drick med... Åh, det är vattenflaska! Kan man spruta det här? Om vi dricker upp den där... Nej, jag vill inte börja. Okej, jag kan börja. Jag vill. Nej, jag vill. Det är nej, jag vet att den kommer vara jättekul. Ebba! Hon... Okej. Okay. De där var. Gör så här. Men man får inte göra någon typ min. Du man kan kolla bort om man ska göra min. Ja. Men jag så här. Ja, du får inte där. Vilken färg. Den är inte ens upptagen. Nej men öppna där. Här. För det kanske ja, man måste shaka det. Det här står ju shake one. Nej, det är typ någon tjock dricka då. Nej, ja. Vet du vad det är? Nej, det kanske är en sån yoghurt. Där yoghurt. Nej, sån där drick yoghurt fast tjock och smaka sidor. Åh, fy fan. Fast det luktar gott. Det luktar ju typ mango. Ja, det luktar skitgott. Så Ebba får jag en till. Jag glömde det. Nu på lukten så här var jättegod. Ja. Nu på lukten. Det såg ut som spya på alla. Ja. Nej, du det här. Du får smaka. Nej. Jag har smakat sist. Men man får inte säga någonting mer. Jag vet vad jag kan svara. Tänk om du är 10. Men jag tar en sån här för att få jag bort smaken i alla fall. Jag med. Kolla. Men du får inte ta den innan. Nej, men jag vet att. Jag kommer att spy nu. Nu vet jag. Jag har kommit. Men det är ju så gott. Åh! Jag tog en droppe. Jag tog en droppe. Drick! Okej, jag vet vad jag kommer att köra. Ska jag börja? Ja. 7. Va? Ja. Jag vet. Alltså. Nej. Jag tycker, alltså. Det var inte så farligt som jag trodde. Nej, det var inte så farligt. Jag tycker den får 4 av 5. Eller 4 av 4 av 10. För det var inte så farligt. Nej, det var verkligen inte. Den här var bäst. Och de här. Nej, den här var bäst. Hej, Alva, nu är du som ska säga. Ta så mycket, jag kanske vill ha oss här. Tack. Men jag vet inte att jag ska ha dem här. Okej, men Alva, det är ju som ska ge. Jag. 4. Men, 1. Jag rekommenderar det. Den här. Och den här faktiskt. Jag rekommenderar inte den här. Elsa. Alltså du ska bara, jag tror den här och den där kommer äckligast. Och du bara, den här är godast. Ja. Ja, men nu ska vi ställa här. Så jag glöm inte att likea, prenumerera och kommentera så här. Skriv i kommentarerna! Skriv i kommentarerna om ni vill att de här ska vara med på en ny video. Ja, men vi är så duktiga. Så att, Nej, kolla! Gör inte så, gör så! Ja, så vi ses i nästa video. Hej då!